Kom igen, Melker! Kör hårt! Åk skridskor! Kom igen, Melker! Åk skridskor! Åk skridskor, Göta! Det är bra! Först på den, Melker! Bra, Cesar! Kom igen nu! Kom igen, Göta! Kör nu! Hjälp till upp nu då, Henry! Titta på pucken, Henry! Du måste vara med i huvudet, Henry! Kom igen nu, Göta! Åk skridskor! Åk skridskor, Göta!
Kom igen nu, lite fart på grillorna. Åkskridskor! Det är svårt att tema er. Du kan byta. Kom igen, Göta! Bra, Göta! Thank you.
Fortsätt Henry! Kom igen nu, Henry! Och skridskor! Upp igen, kom igen nu! Thank you.
bra. Häng med upp nu då, Göta! Tror det.
Okej, kom igen Göta! Full fart, klubban i isen! Kom igen Göta! Och skridskor! Det är bra, det är snyggt! Upp med den! Ja Göta! Och skridskor! Och skridskor! Först på den Göta! Oj, ja, snyggt! Fullträff! In med den! Hjälpa och skridskor! Bra försvar! Kämpa nu Göta! Fortsätt kör! Fortsätt kör! Kör med matte! Det är bra skott!
det kan vara för att det blir som en bestämd. Bra jobbat, Göta! Fortsätt med att köra, Göta! Visst är det. Visst är de pricksäkra? Det känns som man tänker att det mål innan det är skjutet. Nej! Oj! Skridskor! Men